Hej allihopa! Idag surströmming. Jättegott. Idag ska jag leka med min kompis David. Tror jag i alla fall. Vi kommer i alla fall göra en video sedan. Jag kan ha känna på bakgrunden. Ja, okej. Ja, så här. Jag vet jag skulle leka med min kompis David då att jag till surströmming. Och att snart ska jag spela fotbollscup. Och det här är lite bara lite kanske lite crazy. Tjocka lite. Ni kan få en skär låt. Du gamla du via du tälla min. Lite var i början. Sådär. Ägigt. Nu kan ni se. Jag blir avundsjuka. Men jag att det är min syster nu.